Felicia Lilja, assisterande kapten, eller kapten idag i Amanda Öhmans frånvaro. Ja. Kändes det att vara kapten? Ja, men det kändes kul. Det är kul att ha fått det förtroendet av tränarna. Och ja, det känns kul att ha det tillsammans med Öhman också. Ja. Seger mot Turingruppen idag. Första perioden ligger under med 2-1, va? Ja. Vinner andra perioden med 4-0. Vad säger du om matchen? Ja, jag tycker vi första perioden inte riktigt har varvat upp och kommit in i vårt spel, men vi pratar i första periodpass att vi ska öka upp och spela på ytor, och det tycker vi gör, och vi får utdelning också. Vilka detaljer i spelet tycker du ska ta med er till kommande matcher? Ja, men snabba vändningar och nyttiga ytor som vi kommer in på tycker jag att vi ska ta med oss. Mm. Ganska tuff vecka, DM idag, sen åker ni på träningshelg i Nordmaling i helgen. Ja. Spelar två matcher, Övik på fredag och IBF Dalen på lördag. Känns det att åka iväg med laget? Det ska bli kul. Vi har haft någon träningshelg tidigare, men det känns skönt att få träffas igen och verkligen umgås med många nya och binda ihop gruppen. Så det känns jättekul. Bra, tackar vi för intervjun. Ja.